Här är en från Turkiet. Och en från Indien. Den fina här kommer från Kina. Nej tack, det får nog vara. Passar kanske en mindre. En från Spanien. Jag har länge sökt efter det rätta hemmet. Han tycker tydligen om er, så ni får honom i present. I present? Ja, ni hörde rätt. Ja, varsågod. Auf Wiedersehen. Tudelum.